Yo, what up? Och idag är det en helt ny dag. Och idag är det en speciell dag. För min kompis ska köpa en ny gitarr. Och det är ju så att han har velat ha en ny gitarr. Jag vet inte hur länge, säkert 10 år. Om inte mer. Nej, jag kanske överdriver. Men det är, alltså, det är så sjukt många år. Och den här killen älskar gitarr. Han älskar spela gitarr. Så nu ska vi åka och fixa hans älskling, hans bebis. Och jag ska filma hans första intryck utav hans gitarr. Och det, alltså, det kommer bli helt sjukt. Alltså, han, det kommer vara som en liten bebis på julafton helt enkelt. Så nu ska vi gå till bilen. Jag ska hämta upp han. Sen efter det så ska vi åka in och käka Subway. Sen efter det, då ska vi käka. Nej, käka. Då ska vi fixa hans gitarr. Nu kör vi. Nej, jag glömde ju säga en grej. Efter vi har köpt hans älsklingsgitarr. Alltså, ni kommer få se hur det ser ut när han väl får hålla i den och spela. Alltså, det kommer bli. Det kommer vara som ett barn på julafton. Få sin favoritgrej och bara. Men ja, det jag skulle säga var, efter vi har gjort allt det där så ska jag hoppa in i min bil igen. Sen ska jag åka och hämta Evelina. Sen ska jag åka in till stan igen. Och så ska vi åka in till en ny butik. Så idag är det bara spendera så mycket pengar som möjligt med ett leende på läpparna och vara glad över att det är fredag. Så nu tycker jag vi kör igång helt enkelt. Åh, för fan då. Där är han! Åh, som ett barn på julafton. Fan, är du glad eller? Ja, som fan. Ja, som fan. Så, här är musikalen. Nu så, nu ska han få sin lilla gitarr. Vad letar du efter? Tid. Alltså, är det här inne? Ja, han som jobbade, som jag träffade igår, hans tema att jag gör att jag skulle testa en Eastman. Jaha. Måste vara den. Den var inte snygg alls. Jävla mycket gitarr. Daim. Men min gitarr. Nähä, vi får fråga. Säg inte att den är slagen såld. Nej, kan inte vara. Helt omöjligt. Just för tillfället så hittar vi inte den gitarren han ska ha. Och det är ju inte alls bra. Det suger ju. Det är skittråkigt. Han är där uppe nu, letar upp någon som jobbar här. Och så ska vi se om vi kanske kan hitta gitarren om de har den här. Och har de inte den här? Nej, då vet jag inte riktigt vad vi gör. Det blir ju inte alls kul i så fall. Fan vad tråkigt. Men vi får se hur det blir. Jag håller tummarna på att det här kommer lösa sig helt enkelt. Okej, det regnar skitmycket. Jag kan inte ta ut min kamera ur bilen. Alltså, det här är ju så himla tråkigt. Men det är inte tråkigare än det som hände. De hade inte gitarren, för de hade precis sålt den de hade. Och det resulterar i att han inte fick köpa sin favoritgitarr. Och jag tycker, alltså, innerligt jävligt synd om han. För att tänk er så här, att ni har förväntat er en grej en hel vecka, kanske två, kanske 4 månader eller någonting. Och sen kommer du dit, har fixat allting. Och så är det slut. Den är precis slutsåld. Eller allting är bokat, eller vad som helst ni kan tänka er. Alltså, det är så tråkigt. Men han får den någon gång nästa vecka. Så det kommer bli riktigt skönt för han. Och det är ju så här, den som väntar på något gott väntar alltid lite för länge. Hej! Hallå! Har du vaknat? Ja. Är du tipptopp? Nej. Topptipp? Ja. Jag har inte sagt vad vi ska göra. Det finns en grej vi ska göra. Som är planerat? Ja. Gymgrossistan. Vi ska och köpa träningssupplies. Supplies. Ja, för att det är så man gör här i världen. Man köper grejer som man äter och dricker för man tror det ska funka. Och jag är en av dem. Jag är stabil på jorden. Vad ska du köpa för någonting tufft? BCA. Bara? Typ. Okej. Här har vi gymgrossisten. Nu går vi in och skaffar allting vi behöver.
can't keep me down. Lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go, where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds. Cause I don't understand what happens now. Oh no, I'd rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go. Här har vi allting. Men vad det blev, det får ni se när vi kommer hem helt enkelt. Men nu ska vi åka till Mediamarkt. Eller Mio. Eller Jysk. Så vi får se. Evelina bestämmer sen. Men nu kör vi. Ja, hallå. Hej. Vad är det du ska ha på Mio? En lampa, om den finns. Alltså, men den kommer inte finnas. Jag vet. Den finns ju aldrig här. Jag vet. Mm. Därför måste vi åka till Helsingborg, Falkenberg eller Varberg. Okej, men åker vi till Helsingborg så får fan du köra bilen. Oj. Ja. Men du ska lite till Mediamarkt. Ja, precis. Du får köra bilen. Om du är upp till min besök. Och hade du gjort det om det var jag som körde? Ja. Är det den du vill ha? Ja, fast svart. Fast svart? Ja, fråga om de har den då. De har inte. Klart de har. De har aldrig. Aldrig. Aldrig? Aldrig. Aldrig. Aldrig med stora bokstäver. Inte en lampa för dig idag heller? Nej. Inte, går inte bra för ditt lag? Nej. Nej. Jag vill ha haft den här lampan i typ ett år. Ett år! Ett år! Ett år! Nej, det suger du. Det gör det. Så, vad ska vi nu då? Kan åka till Jysk om du vill. Ja, det skulle vi kunna göra. Du behöver en ny kudde. Ja, det gör jag verkligen. Kan vi sätta oss i bilen? Det är kallt. Okej. Okay. Sådär, nu är vi hemma igen och Evelina, hon är trött. Eller någonting i den stilen. Hon är trött på den där klockan, för den passat in. Och visst, det håller jag väl med. För det är ganska tomt där. Men jag tycker ändå om klockan. Men den skulle typ varit 10 gånger större bara. Och tagit bort det. Skitsamma, den är för liten helt enkelt. Och nu är det så här. Vi var på Djungosisen, jag och hon. Hon köpte en grej. Jag köpte 6 grejer. Så vi börjar med den här då. Det är en PVO och den är helt galen i ett hand som jobbade i butiken. Det är jättemycket koffein så jag ska bli sjukt taggad och pigg. Så vi får väl se om man blir det utav den. Sen har jag köpt gainer för att jag behöver gå upp i vikt. Och det här är den bästa jag någonsin har testat. För det, man blir mätt som fan. Och sen så fick jag ju lite flaska på köpet. Det var ju tur det. Toppen. Sen har vi köpt lite protein. Bra skit efter gymmet och sånt om att inte hinner äta eller någonting eller bara för att dricka för skojs skull. Och man kanske inte får i sig allting och då är det bra om man har lite sånt här. Sen har vi köpt lite BCA. Det här är utan tvekan den godaste som finns. Extend. Fokusera då. Raspberry Blue. Det här. Om ni ska köpa BCA, köp den. Det är så, alltså det smakar saft. Smaka saft, smaka som saft. Sen har vi kreatin. Gör så man binder vätska och blir plufsig. Typ. Kort och gott. Sen lite omega 3. För jag hatar fisk. Skitbra om det finns sånt då. Sen efter vi har använt allt det där så har jag köpt en ny kudde. Så jag kommer sova fett gott. Ja, så i alla fall här är allting jag köpt. Förutom den då. För den fick vi med på köpet. Så PVO, gainer, protein, BCA, typ som, vad fan, vad är BCA egentligen? Aminosyra. Ja, nej men alltså typ, gainer går upp i vikt då. Förbättrar återhämtningen i musklerna. Perfekt, ser du? Så, bla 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 bla. BCA förbättrar återhämtningen i musklerna. Omega 3 och kreatin. Kreatin blev man tjock utav. Ja. Det blev jag tog det 2 gånger och sen hade jag värsta gravidmagen. Alltså? Ja, det var fan illa. Alltså jäklar vad mycket vätska min kropp drog åt sig. Din kropp tränger kreatin. Du får inte ens säga. Du hatar norska. Du kan inte säga. Nej. Norska har jag inget problem med. Skam däremot har jag problem med. Alltså, det är den sämsta serien som finns. Det är 40 år. Men du har inte sett den. Du sitter i 40, inte 40. 40? Från Halmstad säger man 40. Man säger inte 40. Det sa jag inte heller, för du sa det fortfarande, men det är en jävla konstig dialekt. Nej, men i alla fall, skam, det är en skam. Det var i alla fall ting för den här videon. Glöm inte bort att gilla videon och tyck synd om min kompis som inte fick köpa sitt här.
Fett synd. Men nu har vi bara försökt köpt, nu har vi bara försökt nya träningsgrejer, så nu kör vi all in på träningen, så förhoppningsvis kommer det synas på videon som kommer upp helt enkelt. Så har du inte börjat prenumerera än, så gör det nu. Och imorgon kommer fighten mellan Logan Paul och KSI. Oh shit, this is real. This is fight. Och jag, Jesper och Evelina och kanske en till ska kolla på fighten. Det kommer bli helt sjukt alltså. Så i alla fall, ni får ha det skitbra tills nästa video. Så ja, peace out. Recklessly fighting to forget it's me. I feel inside it's best to ring, but I just want to get the one that let me down. I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself.